Du var med idag i riksdagen under voteringen för det här NATO-avtalet och du utförde en form av protest ifrån åhörarläktaren. Berätta om protesten. Ja, protest och protest. Jag vet inte vad jag ska säga om det, men eftersom vi tycker att det här avtalet som vi har läst väldigt noggrant är en fullständig skam och det är ingen demokratisk förankring och ingen säkerhetspolitisk analys, så kunde vi inte låta bli att brodera de här näsdukarna tidigare. För vi tycker att NATO is the war machine, en krigsmaskin. Och vi kunde inte tro, även om vi hade våra misstankar, kunde vi inte tro, jag får ta för mig själv och en del av mina vänner, att det skulle vara möjligt av våra riksdagsledamöter att inte läsa avtalet fullt ut. För jag har varit här och gått en budkavlevandring från den 22 mars. Många kvinnor och några män har gått där. Och vi har frågat våra riksdagsledamöter om de kommer hinna läsa avtalet. För vi förutsätter det när det är så tungt vägande att man måste sätta sig in i det själv. Att man har ett personligt ansvar hur man röstar. Och har fått flera gånger till svar av olika riksdagsledamöter. Nej, det hinner vi inte. Vi har så mycket att läsa. Det är våra förtroendevalda som bestämmer. Hur länge har ni planerat att utföra den här aktionen? Nej, vi har broderat näsdukar. Nej till NATO, nej till krig och NATO war. Så man ska förstå det på olika språk. Tyvärr är väl amerikanska världsspråket och det är väl kanske inte så konstigt. Nu gick det inte så bra. Vi har ju faktiskt legat hela dagen, eller hela natten på Mynttorget. För vi har haft vi avslutade budkavlen igår som startade 22 mars, avslutade 24 maj dagen före. Med lite tal och sång och musik och sen var vi några som la oss hela natten med gravljus. För vi ville ha en budkavle för fred och besinning. Besinning är ett av de vackraste ord vi vet. Okej, men det är aktionen idag. Hur länge hade ni planerat den? Vi blev alldeles fyllda av förtvivlan när voteringen stod klart för oss. För vi trodde inte. Och att man då översköljs av förtvivlan är inte konstigt. Och vi hade ju näsdukar tillgängliga. Jag blev alltså förtvivlad när jag tänker på det igen. Det bara sköljer upp i mig. Hur många var ni som grät? Jag fylldes av förtvivlan. 6-7, jag vet inte riktigt. Och vad hände sen? Ja, vi visste ju att vi inte fick störa. Men om man översköljs av gråt, jag kan bara tala för mig, hade jag tänkt att det får jag ta efteråt, då hade jag bitit mig blodig. Då hade det blivit blodiga spår på de blåa stolarna. Och då är det ju en form av skadegörelse. Jag planerar inte min sorg. Jag var alldeles fylld av förtvivlan. Och jag förstod att vi går med i världens största kärnvapenmakt och vad det kommer innebära. Och även om jag visste att det kunde ske så kunde jag inte överhuvudtaget tro att det var möjligt i en demokratisk process. Det var folkvalda ska säga vad vi tycker. När det då visade sig att förslaget om ett värdlandsavtal hade gått igenom så blev vi väldigt ledsna och förtvivlade och några av oss började faktiskt gråta. Och du var en av dem? Jag var en av dem, ja. Var det här en aktion som ni hade planerat i detalj sedan länge? Ja, vi blev helt enkelt väldigt ledsna när detta värdlandsavtal röstades igenom. Vi hade hoppats på att det skulle kunna tas upp igen. Vi tycker det har gått klubbats igenom på ett odemokratiskt sätt.